I Korskyrkan vill vi att alla människor ska få erfara Guds förvandlande kärlek. Oavsett vart du kommer ifrån. Vad du har varit med om. Eller vad du tänker om Gud idag. Är du välkommen att upptäcka vem Jesus är. Tillsammans med oss. Tvivlande eller övertygad. Rusten eller hel. Gud vill möta dig där du är. Så låt oss nu, alla generationer tillsammans, upptäcka hur Jesu död på korset befriar oss ifrån skuld och skam. Och hur hans uppståndelse öppnat dörren för ett liv i överflöd. Låt oss tillsammans lära känna den Gud som älskar oss med evig kärlek. Välkommen till Korskyrkan i Stockholm och till gudstjänst. Ja, hej. Jag heter Lars och jag ska berätta om hur jag kom till tro och hur 1,5 minut kom att förändra hela mitt liv. Jag är uppvuxen i en sekulär familj och själv trodde jag inte heller på Gud, utan jag var skeptisk till den kristna tron. När jag skulle avsluta min studietid så fick jag en handledare som jag uppskattade väldigt mycket, och vid ett tillfälle bekände han att han var kristen och visade mig evangeliet. Och jag blev mycket förvånad för att han kunde vara kristen som höll på med teknik. Liksom. Och, men det väckte också så en nyfikenhet inom mig, så att jag kunde inte riktigt slå mig till ro med det där. Och jag lånade då en kristen bok av honom och han presenterade evangeliet för mig också. Så studerade jag Johannes evangeliet med honom. Och när det var klart, då bad jag Kristus att komma in i mitt liv. Och det ledde till att jag hamnade i en kristen studentorganisation som hette Navigatörerna. Och där hade man bibelstudier en gång i veckan och med undervisning. Och det var krav att man skulle tillämpa det man hade lärt sig och att man skulle lära sig bibelverser utan till. Och det blev ganska jobbigt i längden, tyckte jag och många andra också. Och en del hoppade av till och med. Men vid vårterminens slut och såg jag fram emot det långa sommaruppehållet som skulle vara. Men det visade sig att de skulle ha ett träningsprogram på heltid under hela juli, och man förväntade sig givetvis att jag skulle vara med också. Och nej, tänkte jag, nu får det vara nog, tänkte jag. Så jag satte mig på tvären då och sa nej, det där vill jag inte vara med på. Men de gav sig inte, utan de tjatade på mig och försökte övertala mig att vara med där. Och till sist så sa de, ja men du kan väl åtminstone be över det där. Okej, det kan jag göra. Så jag bad över det där. Och det slutade med att jag sa så här till Gud. Okej, Gud, jag går med på det här då. Att jag är med i det här programmet. Men om det inte leder någon vart, då kommer jag att lägga av. Det här är din sista chans, sa jag till Gud. Men jag var med på programmet och det var väldigt trevligt faktiskt. Vi var uppdelade i små team och vi hade bibelstudier utomhus och en rad trevliga sommaraktiviteter. Så att när det var klart och jag skulle åka hem från Brommaplan efter sista samlingen där då, då kände jag mig ganska nöjd ändå. Men när vi kom till Abrahamsberg började jag känna något konstigt inombords. Det var något som tryckte på liksom. Och jag kände att jag gav efter för det där och lät det ha sin gång, så att säga. Och då, det som hände då var att det strömmade kärlek in i mitt inre. Jag kände en gudsnärvaro som inte går att beskriva.
Och den varade som intensivast fram till stora mossen, men sen dämpade den sig något. Men när jag kom hem igen, då kände jag att hela mitt liv hade blivit förvandlat. Jag kunde uppfatta Guds ledning direkt. Jag visste vad jag skulle ändra i mitt liv. Och jag gjorde mig av med en massa saker som inte var bra. Bland annat så rensade jag rent i mitt spritskåp. Och jag var överviktig då också. Så jag var ute på natten och sprang av mig 8 kilo på ett par veckor. Jag var helt vild då alltså. Och jag var i glädjerus kan man säga. Och ja, så där ser man vad Gud kan göra på 1,5 minut mellan Abrahamsberg och Stora mossen. Tack så mycket Lars för det vittnesbördet. Mitt namn är Jessica Selin och jag kommer vara mötesledare här idag. Och jag vill bara börja med att så här, titta er omkring lite grann och vinka till folk. För att nu får vi vara alla tillsammans igen, vilket är fantastiskt. Varmt välkomna till alla er som är här och varmt välkomna till er som är med online. Vi är så glada att få fira gudstjänst igen utan några restriktioner. Helt fantastiskt, det är värt ett jubel tycker jag, eller hur? Jättehärligt. Idag ska vi få vara med om en gudstjänst där det kommer hända väldigt många olika saker. Vi kommer ha parentation och barnvälsignelse och hälsa nya medlemmar välkomna. Jay kommer att predika om girighet och Marcus med team kommer precis. Marcus med team kommer att leda i lovsång. Så det kommer bli en fantastisk gudstjänst med många, med både glädje och sorg. Och jag tänker ibland att livet är ju sånt, eller hur? Vi har ofta både stråk av glädje och sorg i vårt liv samtidigt. Och det är så livet är. Och idag får vi också fira gudstjänst med båda de sakerna närvarande. Men mitt i allt det så är ju Jesus med. Han är med i alla livets omständigheter. Och jag vill läsa våran minnesvers som vi har just nu i församlingen. Ifrån Romarbrevet 8. 38-39, där det står så här. Ty jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken krafter i höjden eller krafter i djupet eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Och det ska vi få glädja oss över nu, att det finns ingenting som kan skilja oss från Guds kärlek. Så jag tänker att vi reser oss upp och så ska vi få lovprisa Gud tillsammans. Och så börjar vi med att be. Herre Jesus, tack Gud för att du är här. Tack för att vi får lovprisa dig genom livets alla omständigheter. Oavsett vad vi möter så får vi lyfta vår blick och se på att du är stor och du är god och du är värd att prisas för alltid i evigheters evighet.
sin starka hand, i sin starka hand, helig treenighet. Fader, Ande, Son, stark i ödmjukhet, stark i ödmjukhet. Oh,
Ja, ni får stå kvar. Jag heter Rickard och är en av pastorerna här i församlingen. Det här är ett meddelande om dödsfall. Det är Ann-Marie Zetterlund som har fått flytta hem till Herren efter en tids sjukdom. Hon avled den 1 februari nu 2022. Ann-Marie föddes den 8 december 1928, så hon blev 93 år gammal. Hon döptes till Kristus i Philadelphia kyrkan 1943 och blev medlem här i Korskyrkan 1950. Ni får själv räkna. Hon var en trogen förebedjare. Hon brann för bönen. Jag är säker på att hon har bett för oss alla som känner henne. Hon brann för bokbordet, hon brann för missionen och hon mötte alla människor som kom hit till kyrkan med stor värme och omtanke, uppmuntran och med en stor generositet. Jag mötte henne för första gången 1991 när jag med vårt team kom på besök till Stockholm och bodde hemma hos Ann-Marie i en vecka, och jag har fått besöka hennes hem vid många tillfällen under åren som har gått sedan dess. Vi är många, både här i Stockholm och i hela världen, som har berörts av hennes omsorg och omtanke och förböner. Och Ann-Marie sörjs förstås främst av familjen, sina barn, Leif, Jan, Göran och Anneli och deras familjer. Och idag så tackar vi Gud för Ann-Marie, för en kärlek som hon har fått visa oss, för en kärlek som hon har fått ta emot och för allt det som hon har gett till oss och till många andra. Jesus säger: känn ingen oro, tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle jag annars säga att jag går bort för att bereda plats för er? Och om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig, för att också ni ska vara där jag är. Vi ber. Gud, tack för att du har gett oss livet. Tack för att vi får leva våra dagar här på jorden. Tack för den nåd och för den kärlek som följer oss när vi gör våran vandring här, från livets början till livets slut. Och idag så vill jag tacka dig särskilt för Ann-Marie, för allt vad hon har betytt för mig, för oss som församling, för sin familj och för alla som har mött henne. Tack för all kärlek som hon fick ta emot från dig. Tack för att hon fick lära känna dig som en ung kvinna och allt det har betytt för henne och för hennes närstående. Tack för all kärlek som har fått strömma genom henne till oss och till många andra. Tack för att du nu också har tagit emot henne i din famn, nu när hon har fått sluta sina dagar här på jorden. Vi ber att hon ska få vila i din glädje, i dina armar. Herre, jag ber också att du ska välsigna de närstående, familjen. Jag ber att du ska hjälpa dem i allt det praktiska, men också i sorgen och saknaden. Jag ber att du ska hjälpa oss alla att vara beredda på vårat uppbrott när det är dags för det. Vi ber så i Jesu Kristi namn. Amen. Varsågoda och sitt. Begravningen kommer att ske här i Korskyrkan den 25 februari klockan 14. Anmälan senast 15 februari. Dödsannonsen finns utskriven och ligger på ett bord i entrén. Där finns all information. Och om du vill lämna en hälsning eller minnesgåva så kan du skriva det där också. Tack så mycket. Vi fortsätter att lovsjunga Tusen själ, så ni är välkomna att stå upp igen.
vid dagens början. Vid dagens början när solen stiger ger jag min sång till dig, min Gud. Var den som mig sker och var den som ligger framför. Låt sången ljuda starkt vid dag. Tack Herre för att vi får tillbe dig och vi får ära dig, och vi ber om att den här gudstjänsten ska få vara inför ditt ansikte. Vi vill få tillbe och ära dig för att du är den du är. Amen. Varsågod och sitt. Den här lovsången på ett sätt påminner mig väldigt mycket om Ann-Marie, för Ann-Marie var verkligen en tillbedjare. Hon tillbad Gud i livets alla omständigheter, och hon verkligen sprudlade av kärlek till Jesus på så många sätt.
Men någonting som Ann-Marie också älskade, det var församlingen. Så jag tror att hon sitter och ler i himlen idag för att vi ska hälsa nya medlemmar välkomna. Det är ju jättekul, eller hur? Så jag vill välkomna upp Anders och Elin Solberg. Och jag tror barnen kanske hakar på, Aron och Lisa. Och sen Sara Lukanen, Oliver Sivon, Alva Sjöberg, Claudia Ryhänen, Julia Nilsson, Marcus Werner och William Kågebo. Välkomna fram och en applåd för dem. Superkul med nya medlemmar, eller hur? Jag tänker så här, att ni ska få börja med att presentera er själva och säga vad ni älskar att göra en ledig dag så att vi lär känna er lite granna. Så vi börjar här. Ja, hej, jag heter Oliver och en ledig dag så älskar jag att kanske ta en promenad i solen. Åka skidor, jag är nu på vintern. Håller på med musik och så. Ja. Jag heter Elin Solberg och om jag har en ledig dag själv så blir det nog att läsa. Tänka lite, kanske baka någonting. Så. Jag heter Anders Solberg. Om jag är själv så kryper jag upp i en härlig fåtölj med lite nybryggt kaffe och en god bok och sitter där resten av dagen. Om jag inte är själv, då drar vi ut i skogen med trangiga köket och är ute hela dagen. Vad heter du? Lisa. Lisa. Och vad heter du? Aron. Alva heter jag och på en ledig dag så sitter jag också gärna i en fåtölj och stickar eller pusslar. Eller så tar jag med mig ett gäng kompisar och spelar spikeball. Hej, Claudia heter jag och en ledig dag om jag är själv, då sitter jag i soffan och varvar mellan chips och godis och en bok. Sara heter jag och jag tycker också om chips och godis. Netflix, jättetrevligt. Jag tycker också om att måla. Det tycker jag är roligt att göra på fritiden. Julia heter jag och jag tycker om att vara hundvakt på fritiden. Och sen tycker jag även om att gå på museum och bio. Ja. Jag heter William Kågebo och jag älskar att laga hamburgare. Marcus Werner heter jag och på en ledig dag så är jag gärna ute i skog och mark, helst med mycket fika, så kan man säga. Jag tänkte ni skulle få svara på en fråga till. Varför ni har valt att gå med i Korskyrkan, det är ju lite spännande, tycker vi alla, eller hur? Men jag tror att jag drogs till att det är en gemenskap där jag känner att jag kan växa i min tro, där det finns människor som vandrar med Jesus och som jag kan leva livet tillsammans med. För oss så började det med att vi tänkte att våra barn allt mer kommer behöva kompisar i sin egen ålder, vilket inte riktigt fanns där vi var tidigare. Och då fick vi höra att det hade varit en babyboom i Korskyrkan senaste åren. Så då kom vi hit och har känt oss väldigt hemma. Väldigt fina människor här och vi kopplar med vision och värderingar och så. Jag kan bara lägga till. När vi började fundera på det här så var det pandemi, det fanns inga gudstjänster, det fanns inget sätt att lära känna församlingen. Så det enda som fanns var en hemsida. Så vi läste vision och värderingar och kände ungefär yes och amen till allt som stod där. Och sen så har vi hakat på när det har börjat öppna upp och lära känna folk och känna bara wow, vilken gemenskap. Det här är hemma för oss nu. Ja, jag har känt mig välkommen sedan dag ett när jag klev in genom dörren och känner också så mycket glädje för hur man bygger församling och hur man väljer att leda och involvera och älska varandra i den här församlingen. Jag håller med i allt och för att lägga till något nytt, lovsångsteamet, fantastiskt. Håller med också med allt som har sagts här, förutom babyboom, för det kan jag inte riktigt, det är inte än. Men jag blir mer förälskad i Jesus när jag är här, måste jag säga. Jag ser verkligen Jesus här och det är fantastiskt.
Jag tycker att det är en kyrka med bra värderingar. Sen tycker jag även att människorna här verkligen längtar efter att leva ett liv med Jesus. Ja, jag har varit med så pass länge i hemgrupp och välkomstteam och lite allt möjligt, så jag känner att det var dags att bli medlem. Jag har valt att bli medlem för att jag inspireras väldigt mycket av visionen att nå människor. Och det tycker jag mig se mycket i den här församlingen, och det vill jag ta rygg på. Ja, och jag vill läsa ett bibelord som kommer ifrån Romarbrevet 12:4-5, där det står så här: ty liksom vi har en enda kropp men många lemmar, alla med olika uppgifter, så utgör vi fast många en enda kropp i Kristus, men var för sig är vi lemmar som är till för varandra. Och det här tycker jag är så fantastiskt, för att vi är en kropp. Och nu blir ni medlemmar i Korskyrkan, ni blir del av vår kropp här. Och ni har saker att bidra med till oss, och vi har saker att bidra med in i ert liv. Och vi har en värdering i församlingen om en vägledande kultur. Och det handlar ju om att ni kommer att vara med och påverka oss, och vi kommer att vara med och påverka er. Vi brukar säga att nu är inte längre ditt liv din ensak. Det kan ju låta lite hårt i ett sekulärt individualiserat samhälle. Men det handlar om att vi alltid påverkar varandra, vi människor. Vi är skapade för relation och vi påverkar varandra. Och nu får ni komma in och påverka oss på olika sätt. Och nu ska vi få be för er och välsigna er ingång i församlingen. Herre Jesus, tack för de här människorna som står här. Tack för att de vill vara del av vår församling, av vår familj. Och Gud, jag ber om att ingången, en del har redan kommit in så länge, men ingången i församlingen ska vara lätt och kännas bra. Jag ber om att de ska känna sig välkomnade, att de ska känna sig älskade, att de ska hitta sin plats, att bidra med sina gåvor och sin passion och sin entusiasm, Gud. Jag ber om att de ska få känna att här får de ha sitt andliga hem, här får de utmanas och växa med Jesus. Och jag ber om att alla vi som är med i församlingen vanligtvis, att vi ska få vara med och bidra till att de får växa, att de får utmanas, att de får inspireras, att de får landa i församlingen och känna sig välkomnade. Så Gud, vi ber bara om din välsignelse över dem. Jag ber om att de ska känna sig så hemma här. I Jesu namn. Amen. Ja, och så har vi en liten tradition med att vi brukar dela ut rosor. Så jag tänkte att Jay, du kan få dela ut rosor där. Och det gör vi för att ni ska känna igen de här sen. Så när ni ser någon gång kring med en ros, så vet ni att de är nya medlemmar. Jag ska hälsa lite extra på dem och vara lite extra trevlig mot dem. Och sådär. Så det är väl bra, eller hur? Jag tycker att vi ger dem en varm applåd. Bra jobbat, Jay. Det räcker till barnen där också, precis. Så, då känner ni igen dem här. Oliver fick två. Vad fantastiskt. Tack så mycket. Varmt välkomna till församlingen. Och nu så ska vi få gå vidare och ha barnvälsignelse. Så Jay ska få komma upp här och leda den. Hej, kan jag få välkomna familjen Lindgren upp? Jag tror det är många som känner er, men det är också nya, många nya här, så ni kan väl berätta också vad ni heter. Hej, jag heter Johan. Vad heter du? Jag heter Inga-Maj. Ja. Jag heter Åke. Jag heter Gösta. Jag heter Julia. Och det här är Bertil. Vi är här idag för att välsigna Bertil och till en barnvälsignelse. Och jag tänkte att när vi har en barnvälsignelse, det är flera saker som vi gör. Det första vi gör är att vi uttrycker en tacksamhet till Gud. Vi känner liksom, ja, men livet kom från Gud, och vi tackar Gud för den gåvan. Vi tackar Gud för Bertil.
Vi också gör det här när Jesus var, liksom, gick runt omkring, så var det några föräldrar som såg Jesus och de tyckte, wow, liksom, det bästa vi kan göra att lämna, liksom, våra barn till honom var att han ska, liksom, välsigna dem. Och det var någonting hos Jesus som sa, det här är det bästa stället för våra barn. Och det är lite grann det vi gör idag också. Att vi säger till Jesus och uttrycker, men det här är det bästa stället för det här barnet är hos dig, Jesus. Vi vill också be för er som föräldrar, för det ansvar och den uppgift ni har för att välsigna era barn och uppfostra era barn. Och vi står också tillsammans som församling och står tillsammans i en gemensam kallelse. Och jag tänkte läsa från 5 Mosebok kapitel 6. Och det är en bibelvers som beskriver lite grann uppgift som föräldrar, men också som efterföljare och som Guds folk. Så att det här barnvälsignelsen, det är inte att vi särskiljer familjen ifrån församlingen, utan vi säger vi står tillsammans med er i detta. Jag läser från kapitel 6, vers 4. Hör Israel, Guds folk. Herren är vår Gud, Herren är en. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, med hela din själ och med all din kraft. Dessa ord som jag har idag ger dig ska du lägga på hjärtat. Du ska inpränta dem i dina barn och tala om dem när du sitter i ditt hus och när du är ute och går, när du lägger dig, när du stiger upp. Du ska binda dem som ett täcke kring din arm och de ska vara ett kännemärke på din panna. Du ska skriva dem på dina dörrpostar och inna stadsportar. Egentligen vad det här beskriver är ett liv som är så saturated med vem Gud är och vad det är som han har gjort. Och det är det som vi är kallade att supporta er i, be för och hjälpa er, och att vi ber för Guds välsignelse i. Jag tänkte faktiskt göra så här att ni får hålla i Bertil och jag vill be för er som en hel familj. Och låt oss be tillsammans i den här bönen. Gud, vi tackar dig för Bertil. Vi tackar dig för det liv som du har gett den här familjen, Herre. Tack att han är en gåva från dig. Och tack att du är en god och kärleksfull far. Och Herre, vi vill be om den bästa gåva som du kan ge oss. Vi vill be om den helige ande för Bertil. Så att han får lära känna dig som far, som Abba. Så att vi lär känna Jesus och följa honom. Herre, vi ber för din smörjelse för Julia och Johan. Heligande, smörja dem för de här uppgiften att uppfostra barnen och vägleda dem i din väg, Herre. Och Herre, vi vill uttrycka tillsammans som församling att vi står med dem. Att som Guds folk går tillsammans med dem i din väg. Tack, Herre. Herren välsigne. Vi ber i Jesu namn. Amen. Så. Nu alla barn, ni har väntat länge. Nu är det dags för skattkistan och skattjakten. Så nu får ni följa med Magnus och Hanna och några till, tror jag. Längst bak, där bak vid läktaren. Så jag tänker att vi kör din jingel. Och så får ni börja dra er utåt mot skattkistan och skattjakten. Ja, klappa lite. Bra. Ja, och vi som är kvar här inne, vi ska få möjligheten att ge till församlingens arbete. Det är ju så att församlingen drömmer om att Guds rike ska få spridas över hela Stockholm. Och det här är någonting som vi gör ensamma hemma i våra liv, i våra vardagsliv. Men det är också någonting som vi gör tillsammans gemensamt. Och idag så finns möjligheten att få vara med och ge. Så du kan ge via bankgiro eller via Swish. Vill du ge kontanter så kommer det finnas insamlingsboxar vid kaféet sen. Det är såklart frivilligt, men jag vill uppmuntra att ge. Det gör någonting med våra hjärtan när vi ger in i Guds verk. Det får våra hjärtan att faktiskt
börja längta efter mer av det som Gud vill. Så ja, det är viktigt att ge. Så jag ber lite under tiden som ni har möjlighet att ge. Herre Jesus, tack för gåvorna som kommer in. Gud, vi ber om att vi ska kunna förvalta dem väl. Att vi ska kunna använda dem för att sprida ditt rika över Stockholm. Vi ber om att du ska få vara synlig genom vår församling. Det är vårt hjärta, det är där vi längtar efter att du ska få vara synlig. Och Gud, vi vill ge dig våra liv på olika sätt. Och det innebär också våra pengar. Så Gud, vi lägger det här i dina händer och ber, Herre, om att du ska förmera de gåvor som kommer in. Amen. Kort information. Vi har bibelsamtal på tisdagar 18.30 online. Och det är Jay som håller i dem. Och bibelsamtalen rör uppenbarelseboken. Så vill man haka på det så får man gärna göra det. Event finns på Facebook. Och har man inte Facebook så kan man prata med Jay. Som kommer att predika här snart. Det är lovsångskväll på tisdag klockan 19. Ja, och då är det här inne. Så haka på den möjligheten att få tillbe och lovsjunga Gud. Sen så har vi ju en podcast i församlingen som heter Vardagstro. Vi har haft jättespännande gäster här nu under vårterminen. Så haka in och lyssna på den och hör om olika församlingsmedlemmars liv med Gud och vad de har upplevt med Gud i vardagen. Vi är ju inne i ett tema som heter Kärleken övervinner, och idag är rubriken Girig som vi ska prata om, och det ska alltså Jay få predika kring. Så välkommen upp, Jay. Ja, härligt. Ja, vilken bra transition, men vi ber en bön. Herre, tack för att du vill tala till din församling. Tack att du vill vägleda oss. Heligande, kom och belysa ditt ord och låt det forma våra hjärtan, forma våra liv. Låt det bli kött i våra liv. Låt det vara en tecken i världen för ditt Guds, för ditt rike. Det vill jag be om. Heligande, kom. Amen. Ja, jag har funderat lite grann kring hur covid-tiden har format oss när jag tänkte på det här ämnet med pengar. Vad händer med oss när vi ser oss själva och andra som potentiella hot till tillvaron? Vad blir det med kallelsen att älska våra nästa när vår nästa blir den som vi ska undvika så gott som möjligt? Vad händer med våra möten när vi blir rädda för att krama varandra eller vi ser varandra genom skärmen? Just idag skakade jag hand, tror jag, för första gången på länge med två personer som jag inte känner liksom, från innan. Och det gör något med mig i början av gudstjänsten. Vad händer med våra hjärtan när den krets av relationer som vi har blir mindre och mindre? Och vad händer med vårt beteende när vi ständigt påminns om vår dödlighet? Vad finns det för överlevnadsinstinkter som kommer upp till ytan när vi känner oss hotade och vi ser resurserna är begränsade? Ett område där covid har påverkat mig ganska tydligt är hur jag ser och hanterar pengar. Jag märker att jag har blivit snålare, lite, alltså mindre frikostig. Jag känner igen en typ av tribal mentalitet där jag ska liksom ta hand om och liksom vara varna om liksom mitt och de som är nära mig. Och samtidigt kanske tänka inte så mycket om de som är utanför min egen liten covid-bubbla. Vi har också i sista tiden behövt tänka lite grann och planera vår ekonomi bättre. Och jag har märkt ett stegande oro och fokus på pengar som är lite nytt. Hur när jag ser på mitt så här kontoutdrag att antingen så fylls jag med lite oro eller fylls jag med lättnad. Jag inser att jag har byggt ganska mycket av min trygghet på pengar.
Jesus sa, där er skatt är, där kommer också ert hjärta att vara. Det kanske låter lite så här mystiskt eller gåtfullt, men det han menar är egentligen ganska så här enkelt och självklart. Och det är att hur vi använder våra pengar visar vad som är viktigt i livet. Vad vi lägger pengarna på, det visar vad som är viktigt för våra liv. Men hur vi använder pengar formar också hur vi lever. Formar vi som människor. Och det är därför Jesus varnar om pengar och benämner det som mammon. Och jämför det, alltså jämför bundenhet till pengar med avgudadyrkan. För pengar, det kan fresta oss på olika sätt. Den kan dra oss med ett hopp om status, hopp om tillgång, influence, makt, nöje, frihet eller i mitt fall trygghet. Och när vi låter våra beslut, våra beteende, våra attityder, hur vi ser på oss själva, hur vi ser på andra, styras av pengar, då är det faktiskt så att vi ger pengar en auktoritet som bara Gud kan bära. Så pengar, det är det som blir vad vi sätter vår hopp till. Det är det som ska rädda oss, det är det som ska vägleda oss, forma oss. Det är där vi hittar vår trygghet, vår glädje, vår frihet. Och vad händer då? Ja, då börjar vi ge vår tillit, vår trohet till pengar och inte till Gud. I Lukas kapitel 12, där vi hittar vår predikotext för dagen, det är ett sammanhang där Jesus uppmanar sina lärjungar just om vikten av att leva i trohet till honom. Och han varnar dem för den kommande förföljelsen och frestelsen att förneka honom innan han kommer tillbaka. Och sen i det här samtalet med lärjungar så plötsligt så avbryts det av en fråga som kommer lite grann like from the side. Mästare, säg åt min bror att dela arvet med mig. Han svarade, vem har satt mig att döma eller skifta mellan er? Och han sade till dem, akta er för allt habegär. En människas liv beror inte av överflöd på ägodelar. Sedan gav han dem en liknelse. En rik man hade fått god skörd på sina jordar. Han tänkte för sig själv, vad ska jag göra? Jag har inte plats för hela skörden. Han sade, så här ska jag göra. Jag river mina lador och bygger större så att jag får rum med säden och allt annat jag äger. Sedan kan jag säga till mig själv, nu min vän är du välförsörjd för många år framåt. Du kan vila ut, ät, drick och roa dig. Men Gud sa det till honom, din dåre, i natt ska ditt liv tas ifrån dig. Och allt du har lagt på hög, vem ska få det? Så går det för den som samlar skatter åt sig själv men inte är rik inför Gud. Jag tänker så här, en sak som vi blir påmind väldigt klart är hur skört livet är. Vi har fått en begränsad tid här på jorden och när den tid tar slut, det vet vi inte. Men mannen i den här liknelsen hade hittat sitt förhållningssätt till det här korta livet. Nu min vän, är du välförsörjd för många år framåt. Du kan vila ut, ät, drick och roa dig. Och jag tycker inte att det är en oresonlig slutsats när man tänker på livet som en kort stund på denna värld. Varför inte maximera nöjet och minsta ansträngningen? Han fick ju en god skörd och nu är det dags och nu är det chans att leva ut drömmen. Det gällde bara att planera och genomföra det. Och han kan inte bara sälja av skörden för då mätter han marknaden och det minskar i värdet och det kan han inte göra. Så han måste hitta ett sätt att bunkra upp så att när folket, när de blir hungriga och det är svårt att få tag på säd, då kommer han vara den enda som står med en stor bunker med säd och då kan han sälja den mycket dyrare. Och då kan han förtidspensionera. Han kan dricka lite Mai Tais vid stranden, spela lite golf, köra lite paddel, leva livet. Det låter som ett smart affärsdrag. Men vad kallar Gud honom? Din dåre. Bibeln beskriver vishet. Den vise som någon som lever i Guds fruktan. Och det betyder inte någon som går runt med böjd rygg och låg självkänsla. Utan det är någon som resonerar och handlar utifrån vem Gud är och vad Gud vill. Att leva med Guds fruktan är att resonera och handla i världen utifrån den Gud är
och vad Gud vill. Och på ett liknande sätt då blir en dåre någon som resonerar och handlar i världen utan hänsyn till vem Gud är eller vad han vill. Så att vara en dåre eller dårskap, det syftar på ett misslyckande att räkna in Gud än att prata om intelligens eller affärskunnighet. Och mannen i den här liknelsen, han hade ingen vördnad för en Gud som är generös och omsorgsfull, som förser skapelsen. En barmhärtig Gud som låter regnet komma både till de rättfärdiga och orättfärdiga. En Gud som älskar rättvisa och hatar när mäktiga utnyttjar de svaga. En helig Gud som vi får alla ändå stå inför med en redovisning för våra liv. Kanske ett närmare exempel som kanske vi kan känna igen lite tydligare är dårskapet när någon ska köpa in bristvaror under en pandemi och försöker sälja dem för att tjäna pengar på andras bekostnad. Jag vill göra det tydligt att Gud är inte snål. Han vill att vi ska njuta av de goda gåvorna vi har fått. Han är det som har skapat en skapelse som är bountiful och sa, ni får äta av allt du ser förutom det här. Men allt annat, du får äta hur du vill, njut. Han, Gud, är generös. Det som han är ledsen över, det är när vår njutning eller de goda sakerna som vi har fått, det blir ett hinder för att älska honom, att ta emot kärleken från honom och älska våra nästa. Jesus säger att en människas liv blir då inte av överflöd på ägodelar. Tänk inte på hur ni ska få något att äta och dricka och oroa er inte. Allt sådant jagar hedningar i världen efter. Men er fader vet att ni behöver detta. Sök istället hans rike, så ska ni få det andra också. Gud vill inte att vi ska leva ett dåraktigt liv. Slösa bort den tid som vi har fått. Och här blir vad Jesus uppmanar sina lärjungar i Lukas 12 avgörande för att förstå den här liknelsen och berätta och visa för oss vad innebär det då för att leva klokt med den korta tid vi har. Och att leva utifrån Gud, att leva utifrån vem Gud är och att leva utifrån vad han vill är att vara trogna vittnen för Jesus och leva i beredskap för hans återvändning. Det här är så strange. Det är så konstigt. Men det är det som Jesus menar. Okej, vad ska vi göra med den här korta tiden? What does it mean? Alltså, vad är det som är viktigt? Ja, att vi ska vara trogna vittne till honom som har räddat världen, som har gripit in, som har kommit in. Och att vara vakande över hans retur. Alltså våra liv handlar om att gestalta en annan verklighet där Jesus bestämmer och där hans värderingar syns som en kontrast till världen. Och hur vi använder pengar, hur vi ser på pengar, det innesluts av den här större kallelsen. Och när jag läser om hur Jesus pratar om pengar som jag har gjort den här senaste veckan och bara liksom läst och försöker förstå mig på, så kan jag uppleva en frustration. Och jag kan säga lite så här, nedlåtande och uppgiven till Gud. Det är jättefint med fåglar som blir mätta. Det är jättevackert med blomstrande liljorna på ängen. Men så funkar det inte i min värld. Men kanske det är själva poängen. Kanske det sättet att vi ser på att hantera pengar i vår värld är helt sjukt. Att vi håller på att bygga upp ett system och liv som är hänsynslös, girig, elitistiskt, splittrande och destruktivt. Och att Jesus vill visa på en annan verklighet för världen. Det kanske innebär att följa Jesus är en inbjudan att leva annorlunda. Att gå mot strömmen. Att tillhöra och söka ett annat rike. Att visa på världen om ett hopp om en annan verklighet som inte styrs av pengar. Eller hur mycket hur du har på konto eller ditt status. På engelska finns det ett ordspråk som lyder så här. Put your money where your mouth is. Jag vet inte hur ska
översatt det så smidigt på svenska. Men det belyser just det här att vad vi gör med pengar säger så mycket mer om våra övertygelser och värderingar än vad vi säger med vår mun. Och jag tror det är exakt denna anledning varför Jesus och Lukas placerar det här samtalet om pengar mitt i en text som handlar om uppmaning till trohet till honom. Och jag rundar av lite grann. Jag vill dela lite konkret vägledning att bryta ifrån girighet och oron över pengar och hur vi kan vara trogna vittner till Jesus i sättet att vi hanterar pengar. Det första, träna dig att se Guds försyn. I lättare språk, träna dig att se Guds gåvor i livet. Okej? Att se på korpen som blir mätta eller liljorna på ängen är inte en inbjudan till fågelskåderi eller naturpromenader. Det handlar om att träna vår blick i att se Guds aktiv omsorg, godhet och gåvor i världen. Och vi, lite grann i vårt samhälle, är formade att se skapelse som råvara. Att se andra som kunder, vi som konsumenter. Att vi har rätt till de saker som vi har köpt och arbetat hårt för. Vad blir Gud i den här bilden? Han blir nästan till osynlig i vår ekonomiska system. Och jag tror det är faktiskt skadligt att söka oss till naturen för att se Guds försyn. För då skapar man en falsk distinktion mellan naturvärlden, med liljor och fåglar, och min värld. Corporate Sweden, eller investing, eller bitcoins, or whatever it may be. Och jag avfärdar inte hårt arbete och träning, men det är helt... Men har det varit helt till vår förtjänst med de talanger, förutsättningar och resurserna som vi har fått? Är det vi som har öppnat upp alla de möjligheterna, chansmöten och nyckelrelationer? För faktumet i livet är att mycket står utanför vår beslut och kontroll. Och samtidigt så känner jag att vi är så inriktade på det som vi inte har. Och då blir det väldigt svårt att tacka Gud för allt som vi har faktiskt fått. Så vad ska vi göra? Träna dig att se Guds gåvor i livet. Träna dig att se Guds gåvor i livet. Punkt 2. Gå i motsatt riktning. Att följa Jesus innebär en rörelse i livet som ibland kan stå rakt motsatsen till den kultur vi lever i. Och när det gäller vår syn och hantering av pengar så tror jag att det finns faktiskt ganska många saker som vi ska leva tvärt emot. Och jag kommer nämna att lite punkter som vi ska vända oss ifrån och gå till. En rörelse. Jag säger inte liksom, vi är här och nu ska ni vara där. Jag säger, vi riktar oss ofta så här. Men i Guds rike så måste vi kanske gå en annan riktning. Så det första är från självständighet till beroende. Beroende. Äckligt ord. Vi värdesätter hur pengar skapar självständighet. Men när vi börjar inse Guds försyn i våra liv, det är att han inbjuder oss att vara mottagare av hans nåd, av hans goda gåvor. Och då plötsligt inser vi att vi lever faktiskt alla under Guds generositet. Och det här förhoppningsvis ändrar också vårt sätt att möta andra. När Jesus sände ut sina lärjungar för att tjäna och evangelisera så fyllde han deras säckar med gåvor så att de skulle kunna dela ut i byn och öppna upp för evangeliet. No one reacted. Ingen som reagerar på det där. För det är inte det som händer, eller hur? Jesus skickar ut dem med ingenting. Han säger, ta ingenting. Ta ingenting. Det enda ni kommer ta är mandatet från mig att predika evangeliet. Ni kommer förlita er i Guds försyn. Och vad mer? Ni ska få lita på andras frikostighet. Ni ska bli beroende på andra. Ibland kan det vara så att de upplever en miracle. Det kanske blir liksom 5 bröd och 2 fiskar. Men oftast är det så att de blir hembjudna och Jesus säger stanna där. Ta emot och predika. Och vi pratar inte där, men jag tycker att det är en ganska bra missionssätt. Jag kallar det för leech and preach. Vad tror ni? Leech and preach. Lite annorlunda än kanske hur vi tänker. Jesus tjänst, hans egen tjänst, den var i understöd bland annat av kvinnor. Några kvinnor som samlade, men Jesus, we want to support this guy.
Paulus, som vi vet att han ville inte ställa till som en ekonomisk börda till församlingen, så han var en tältmakare, och det är sant. Och samtidigt ibland så tog han emot understöd och pengar från församlingen för att göra sin tjänst. En annan rörelse från ägarskap. Ägarskap till förvalterskap. Vi har fått många gåvor. Och när vi börjar inse det, vi rör oss själva från att tänka oss från att vi äger dem vi har till att, oj, hur ska vi ta hand om det här som förvaltare? I Lukas 12 så ser vi också en liknelse där en mästare är sent att komma tillbaka och hans tjänare börjar göra det de vill. Och de lever utifrån en kärlekslös sätt och egen kärlek och för deras njutningsskull. Och de tar hand inte om de tjänar folket som mästaren hade anförtrott till dem. Och när den här mästaren kommer tillbaka, han är väldigt upprörd. Och säger, varför har ni inte gjort det som jag har bett er att göra? Varför har ni inte tagit er förvaltarskap på allvar? Sälj vad ni äger och ge åt det fattiga. Skaffa er en penningspung som inte slits ut. En outtömlig skatt i himlen dit ingen tjuv kan nå, där ingen mal förstör. När man blir fångad av Jesus rikets hopp och verklighet skiftar vår fokus från att bygga vår eget rike till att investera i vad Gud vill göra i världen. Sista rörelsen, det handlar om att när vi ser Guds försyn, vi inser att det handlar inte om pengars kraft, utan det handlar om andens kraft. När Petrus är fylld av anden och möter en lam man, så säger han så här: silver och guld har jag inte, men vad jag har, det ger jag dig. I Nazaren Jesu Kristi namn, stig upp och gå. Jag har redan berättat hur Jesus sände lärjungen utan någonting förutom mandatet och auktoritet i hans namn, att bota de sjuka, driva onda andar och predika evangeliet. Är det inte ganska skönt att veta att man kan göra en impact i Guds rike som är oberoende av hur mycket pengar vi har i plånboken? Och Jakob säger det här till oss också, eller hur? Se inte till någon som kommer i församlingen som är rik och börjar liksom böja bakåt för den här. Och se på någon som inte har och bara, ja, men du kan stå här ute. Gud ser inte så. Gud använder de fattiga för att visa sin rikedom. Vad håller ni på med? Sista punkt. Tack för att ni har varit med hittills. Vi måste veta att vi är värda mer än korpor och liljorna på ängen. Och det här är den sista och det viktigaste punkt av allt för att kunna leva annorlunda. För det här grunden är Guds kärlek. Att bli fri från girighet eller oron över pengar. Det handlar inte om att vi ska bli mer generösa eller lever ett mer hållbart eller sparsamt liv. Det handlar om att veta otvivelaktigt att vi och andra är värda mer än korporna och liljorna på ängen. Att Guds kärlek för oss är så mycket större än våra oron eller girighet. Och hur vet man det? För Gud, Fadern, gav oss det mest värdefullt han har i sin son till oss. För att vi ska veta att vi är älskade. För att Guds sonen lämnade sin rikedom och majestät för att bli fattig, behövande och gav sitt liv för att friköpa oss från vår girighet och visa oss ett annat rike byggt på utgivande kärlek. För att Gud anden ger oss kraft och värdighet att tjäna andra med samma kärlek, även om vi har inga pengar eller om vi har massor med pengar. Vi ber. Tack Gud för din generositet. Tack Gud att du har gett det som är viktigast för dig. Tack Jesus att du har gett dig själv till oss så att vi kan bli fri. Heligande, tack att du vill smörja oss att leva annorlunda och representera ett rike som ger hopp, som inte styr av pengar eller girighet. Herre, hjälp oss, den här församlingen, fyll oss, kom med din ande så att vi kan gestalta ditt rike, gestalta den du är i världen. Amen.
ställa mig i nödens stund, så sjung min själ, gå ej tillbaks, du gjort mig fri. Kristus är nog. Kristus är nog för mig. Kristus är nog för mig. Allt vad jag begär finns i dig. Allt vad jag begär. Jag har beslutat att följa Jesus och aldrig mer tillbaka gå. Jag har beslutat. Jag har beslutat. Jag har beslutat.
Jag tänker att vi ska göra någonting praktiskt av den här predikan, för att det är bra att praktisera. Så det vi ska göra nu är att vi ska ta någon minut då ni bara får lyssna in och fråga Gud: vem kan jag välsigna med mina pengar den här veckan? Och då kanske Guds ande svarar: du har inga pengar, så du kan inte ge vidare några pengar. Och det är okej. Eller så kanske han säger: du lever generöst hela tiden, du behöver inte göra något mer. Men jag tror faktiskt han vill utmana ganska många av oss att kanske välsigna någon med våra pengar den här veckan. Så ni ska ställa den frågan och bara se om ni får något namn. Och sen fråga: hur mycket ska jag då ge? Jag vet att det har betytt jättemycket för mig när någon har kommit fram till mig och sagt, lämnat ett kuvert och sagt: här har du 3000 kronor. I en tid då jag verkligen, verkligen behövde det. Det förändrade min tro på Gud och min känsla av att han försåg. Så nu ska vi göra den övningen, så får ni bara vara med Gud någon minut och lyssna på vad Gud säger. Så Gud, vi vill bara sträcka oss till dig och be att du visar oss vem vi kan vara till välsignelse för den här veckan med våra pengar. Vem vi kan vara generös mot. Så visa oss där Gud, vem vi kan vara generös mot. Gud, hjälp oss att vara generösa med våra tillgångar. Jag ber om att de här personerna och namnen som vi har fått och de summor vi har fått, Gud, att det ska verkligen få vara till välsignelse och till att du ska bli ärad och att du ska påminna människor om att du är den som förser genom det vi gör. Du är den som sprider glädje och den som kommer med välsignelse. Det ber vi om. Nu så kommer vi att avsluta gudstjänsten online. Tack för att ni har varit med. Jätteroligt. Och jag vill bara be att Gud välsigna er. Thank you.